ni, mina vänner. Nu ska vi något roligt. Som inte var roligt innan. Nu ska vi bli ännu roligare. Nu är ni förvandlade till skåningar allesammans. Har vi någon skåning i publiken? Ja, hoja du. Ja, två stycken, tre stycken. Är du från Ängelholm kanske? Höger, ja det är bra där. Alltså så min fördom med skåningar är att man pratar mycket med magstödet så här, är det så? Ja, yeah, så är det. Man pratar så här när man kommer från Skåne. Får jag höra i kör allesammans? Jo då! Jo då! Vilken, nu kör vi nättsamt här idag. Och alla har ju fått allsångshäften som behöver det. Slå upp sidan 10 idag nu, nummer 10. Och alla här är nu inte stockholmare om ni kommer från Nacka. Nu är ni förvandlade som sagt till skåningar. Vi sjunger på skånska, eller hur? Ja! Yeah! Nummer 10, guld och gröna skogar. Okidoki, let's rock and roll! Upp på låg i natten lång är det var sommar, det var guld och gröna skogar. Alla händer upp i luften! Det är en stilla kväll, men jag får mer vår ro. Solen går ju kvar vid havets namn. Ja, jag håller med. Sicken publik, håller ni fortfarande kul? Ja!